Det är nog pappan, eller? Jo, det är nog, för dem är nog lite större. Det är lite kul, man ser skillnad på färgen. Och den är lite rödare än som det stod. Ja, så. Familjefesta. Mm. Gulliga. Ja. Fina. Lite familj. Och vad gör du? Nämen. Vilken liten jäkel.